13,59 lösecker hon en grafisk svarar med två decimaler, så 0,9x upphöjt till 2. Så subtraherar med 4,2x. Så adderar med 3,8. Så är lika med 1,5. 1,5. Så draw. Vi ser det i alla fall. Det blir bra. Så har vi Gissel. Intersection FM igen. Här har vi 0,63, säger han. Två decimaler ska det vara. Och 4,03. Så 0,63 och 4,03. Ska vi titta nästa. Exit. Är det samma? Ja, den här gången är det 0. Så tar delete. Så draw. Ser vi F5 Gissel, men den här gången ska vara root F1. Så har ni där 1,23 och 3,44 skulle jag kunna svara. Exit igen. Det är exakt samma, men den här, den nästa är 2,3x. 2,3x subtraherar med. Så se, draw. Där fick vi. Så har vi Gissel. Intersection FM igen. Så för det första 1,80. Och den andra är 5,42. Det var det.